Det var väldigt intressant. Man berättade för kollegor att man skulle bege sig till de norrländska skogarna. Min bild var att de infödda urstockholmarna, de tyckte att det här var ett ganska klokt beslut. Och många var så här, ta chansen och stick medan du kan. De som precis som jag själv hade flyttat till Stockholm, de var lite mer tveksamma och en del, de blev nästan provocerade. Det är mycket fokus på jobb och mycket den kulturen. Man jobbar och man lever med sitt jobb. Men jag kände ganska snabbt att det inte riktigt var vad jag ville göra på lite längre sikt. När det blev klart att jag skulle börja jobba i Skellefteå, så då tänkte jag liksom att ja, men det här blir bra med jobbet. Men oj, oj, vad kul att flytta tillbaka och det här är så skönt. Nu lämnar vi det här bakom oss och så känner vi lugnet i Skellefteå. För mig så är det liksom inget alternativ att ha den vardagen, att bo alldeles för långt utanför stan och sitta i bilköer eller trängas på pendeltåg. Och så där. Så att då kändes det ganska klokt att försöka ordna det lite smidigare i vardagen. Så. Ja, men vi vill väl att våra barn ska växa upp och ha det precis som man själv hade. Åtminstone för min del är det så, och det var för att man tyckte att man hade, eller tycker att man hade en väldigt bra uppväxt och en trygg uppväxt, och se tillbaka på den som något väldigt positivt. Vi flyttade inte till Skellefteå för att det finns mer kultur eller fler restauranger än i Stockholm, utan man flyttade hit för att det är liksom en tillgängligare liv och enklare så, och för att det är en småstad, det är en trygghet för barn och det är en trygghet för en själv också. Så här. Så jag tror att man ska passa sig för att liksom försöka ge sig in i någon sorts race med storstad och tänka att vi måste bli lite mer storstad. För det är ju precis det som många inte är ute efter. Man är ute efter någonting annat än det här stressiga storstadslivet. Sen tror jag, man måste vara lite mer, man ska sträcka på sig som Skellefteåbo och tänka att det här är en grym stad på massor olika sätt. Det är inte Stockholm och det är inte Berlin, men det är en jättebra stad kanske just därför, för att det inte är det, utan för att det är någonting annat. Och en småstad där det ändå finns chans till ett bra och stimulerande liv.